Hur kopplar man så man får en glödlampa att lysa? Här har jag en glödlampa som sitter i en liten glödlampshållare. Här har jag ett batteri och så har jag två sladdar. Det gäller alltså att få sluten strömkrets, att få strömmen att gå runt. Alltså jag kopplar lampan till batteriet så att den går runt. Nu går strömmen faktiskt här nere från minus genom den gröna sladden upp till lampan. Och så går den rakt genom lampan och får den där glödtråden att lysa och bli varm. Och så går den tillbaka till batteriet sådär. Men det här säger ju inte så där jättemycket om hur det här funkar egentligen, hur det är kopplat till själva lampan. Så då tänkte jag att vi skulle titta lite närmare på det. För att göra det här tydligare så har jag tagit ut batteriet ur batterihållaren. Och så har jag bara en sladd. Och den här är ju inte med sådana krokodilklämmor utan... Det är bara det att man ser här att det är en tråd av metall där inne och så är det plast runt omkring. Sen har jag glödlampan och då om man tittar på den, hur den ser ut, så är det ju gängor här på sidan. Och så är det en bottenplutt här nere. Och så där inne, om man tittar med ett förstoringsglas så kan man se att det är som en tråd. Och det är när den blir varm, när det går ström genom den, när den blir varm, det är då lampan lyser. Och då är ju frågan här. Hur ska jag kunna koppla med en sladd bara, en glödlampa och få den att lysa? Hur kan jag få sluten strömkrets här? Och det märkliga är att det finns faktiskt fyra olika sätt. De är väldigt lika, men det finns fyra sätt som jag kan få strömmen att gå genom lampan och få den att lysa. Ni kan väl antingen göra det här och sitta och pyssla med det med batterier och trådar, eller också bara rita. Hur tror ni om det? Så ska jag visa sen hur man kan göra. Som jag sa så finns det alltså fyra olika sätt. Och om vi tar det första sättet som jag tänkte visa, då ställer jag glödlampan här på batteriet. Här uppe med bottenplutten så den kommer i kontakt med vad heter det, poglen där uppe. Och sen måste ju sladden också ha kontakt ner till på bottensidan av batteriet. Det syns kanske inte så bra, men om jag tar fram en teckning här så ser ni att sladden går till botten på batteriet på minussidan, minuspolen. Och sen sätter jag sladden mot gängorna och då lyser lampan. Och hur kan jag mena att det finns fyra sätt som jag kan få det här att funka på? Jo, det är ju faktiskt så att om jag lägger lampan ner och så låter den få kontakt med. Jag vet inte om det syns så tydligt här. Men nu sätter jag sladden här emot. Istället för att sätta den mot gängorna sätter jag mot bottenplutten. Och på samma sätt kan man ju göra det på minussidan av batteriet. Alltså fyra olika sätt som man kan göra sluten strömkrets. Med bara glödlampa, batteri och en sladd.